Där sitter min vän igen, trollsländan som kommer och sätter sig på min pensel. Konstnär måste lära sig alla tekniker. Det må vara oljemålning eller det må vara gouache eller akvarell eller grafiska verk eller skulptur. Det är någonting som man bör försöka sig på allt. Kanske man kommer få fram någonting, något oväntat, och man kan också använda olika tekniker i samma måleri, som det här till exempel. Jag kallar för det inre ögat. Inuti människan så finns det ju som en kamera eller ett öga som noterar allt den ser. Och detta inre öga är mycket viktigare för mig än det yttre ögat. För inuti min hjärna så kan jag få fram bilder och minnas saker och ting som jag har sett någonstans för länge, länge sedan. Och sen gifte vi oss när hon var 17 och jag var 20. Så det är 35 år nu. Havet är ju som en evighet. Det finns ingen början, inget slut. Det är som ett universum fast i bara längd och bredd. Och naturligtvis djup. Det är som ett evigt urverk som ständigt och jämnt tickar mot med sina krafter mot naturen och formar ett landskap, det landskapet som vi ser idag. Och som kanske om ett antal tusen år har raderat ut allt igen. Och då uppstår nya öar, nya vulkaner. Hela tiden så rör sig jordytan och formar detta. Och vi lever under en liten tid i hela detta stora.